Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag är så trött, jag tror nog det syns på mig att jag är väldigt trött. Det är andra natten i rad där jag typ inte har kunnat sova. Så jag är trött. Idag så hade jag faktiskt lite större planer. Men vädret har förstört det lite. Jag hade tänkt att vi skulle övernatta i bilen, men det är inte så kul att göra det om det liksom ösregnar. Jag ska ta och sminka mig lite. Så förhoppningsvis så känner jag kanske mig lite piggare efter detta. Alltså mina ögonfransar är så förstörda. Och så som ni ser, jag har typ inga ögonfransar kvar. Och liksom, jag har ändå bra fransar naturligt. Och sen när jag använder X-Lash så blir de ännu längre. Jag märkte nu att jag inte gjort någonting med ögonbrynen. Ska jag ge lite ögonbrynsgelé bara. Maybellines Sky High mascara har förstört mina fransar totalt. Alltså den lägger sig typ som ett sånt här jätteklumpigt lager på fransarna. Och när jag sen ska ta av den, och det kvittar vad jag använder, och det kvittar hur försiktig jag än är, så ramlar mina fransar av med mascaran. Och även så här under dagen, om jag typ råkar nudda till mina fransar när jag har den mascaran på mig, så ramlar fransarna av. Så liksom jag har typ inga ögonfransar kvar, för att jag har använt den mascaran. Jag har faktiskt köpt en ny mascara, för alltså, ni som inte vet. Men jag hatar mascara, för mascara funkar inte på mig. Eftersom jag har så oljiga ögonlock så har jag alltid en svart rand här under ögonbrynet. Från mascara. För att oljan bryter upp mascaran. Och det hjälper liksom inte med en vattenfast mascara. För en vattenfast mascara är ju bara vattenfast. Den är liksom inte oljefast. Jag har köpt en som jag har hört ska vara jättebra. Vad var det? Sensai tror jag. Den var ifrån. Och det är en 38 graders mascara, så den går bara bort med då vatten som är 38 eller över 38 grader. Så jag ska prova den och se om det funkar, för det är verkligen så här min sista utväg. Om den inte funkar så får jag väl börja med lösögonfransar igen. Jag måste visa er vårt kök, för det är nämligen, alltså helt klart nu, eller inte helt klart, jag skulle renovera här inne sen. Men allting är upppackat och allting är städat. Här har vi det. Alltså det ser så sjukt stort ut nu. För innan så stod här ju fullt med grejer på hela golvet, och vi hade bordet. Vi hade ju hela bordet ute. Och så det nya skåpet där. Sen har katterna ju sin lilla avdelning här med kattmat. Och sen då hela köket. Så himla skönt. Och som jag sa så ska jag ju renovera här inne. Alltså mitt hår är verkligen så fult. Jag hoppar och har håret så här. Alltså jag är så taggad och jag har så roliga idéer. Jag kommer inte dela med mig av dem faktiskt. Det får ni faktiskt vänta på tills det är dags att göra om här. Men alltså det kommer att bli så himla fint, kommer jag tycka. Jag vet att alla kommer inte tycka om hur det kommer att se ut när det är klart. För att det kommer att bli lite speciellt. Men jag är så taggad. Och planen är att jag ska börja renovera här någon gång i höst. Eller kanske börja på vintern. Här inne i vårt lilla walk-in closet / förråd så har jag massa fröer. Men något som jag har extremt mycket av, det är kattgräs. Så min tanke är att jag ska sätta kattgräset. Vi har en sån här jättelång kruka som jag tänkte att jag ska plantera de här i. Så vi kan typ få jorden lite mindre kompakt. Den här jorden är så himla torr. Så jag tänker att jag bara ska vattna igenom det. Så jag bara liksom häller ut och så här över hela. Så ska jag bara täcka det här med lite jord.
vattnar vi bara lite enkelt över. Förhoppningsvis kommer det växa upp kattgräs i denna. Katterna älskar ju vara här ute, så kan de ju sitta här och äta lite kattgräs. Alltså jag är verkligen, alltså typ helt slut. Så himla trött. Alltså det är så störigt för att jag hade precis här kommit in i en väldigt bra rutin med sömnen liksom. Nu så är det 2 nätter jag knappt har sovit. Och då har jag ändå liksom tagit sömntablett och det har inte hjälpt. Jag har tagit ångestdämpande och det har inte hjälpt. Så det är... Jag är väldigt störigt. Jag är liksom jättetrött men jag kan inte somna. Så jag hoppas verkligen att jag får sova i natt. Jag vet inte vilken smak jag ska ha. Ska jag ha vanilj, karamell eller choklad? Åh, så svårt. Jag tror jag tar vanilj faktiskt. Den här får det bli. Nu har jag faktiskt hunnit testa alla smaker av de här dropparna. Jag pratade om dem i någon vlogg tidigare. Och det är då stevia, alltså sötningsmedel. Och så har de smak. Så den här har vaniljsmak. Jag kan länka ner i beskrivningen om ni är intresserade. Jag har köpt dem på Mix. Och de brukar ha extra pris på dem. Så gå in och kolla om ni är intresserade. Men min favorit är vaniljen och karamell. Så man bara tar några droppar av den här. Jag brukar ta 5 droppar. Men vet inte hur många jag tog för att jag räknar inte. Jag kan inte göra mer än en sak samtidigt. Men jag tycker verkligen att det blir en väldigt god smak. Jag tycker inte om... alltså iskaffe som är alldeles för sött. Och det tycker jag inte det blir med detta. Alltså det är så gott. Jag älskar iskaffe så mycket. Okej, vi har det stängt här. Jävla Sebbe. Alltså jag är en sån här person som älskar att ha öppet. Jag har ju liksom så här fönster och sånt öppet, alltså året om. Även fast det är årskallt utomhus så har jag alltid fönster öppna. För alltså det värsta jag vet är så här när det typ luktar instängt. Det är liksom, usch, alltså jag hatar verkligen det, så jag har alltid öppet så liksom luften kan få lov att sprida sig i hela lägenheten. Vi kan vara. Ska vi kan vara Sema? Ja. Oj. Det där tyckte du om. Det blir godis. I Siri. Nej, sluta Siri. Här. Tog hon ditt godis? Ditt lilla matvrak. Jag tänkte kamma mitt hår lite. Och så tänkte jag passa på att svara på dagens fråga. Alltså jag älskar att kamma mitt hår nu sedan jag klippte det. För att det är så himla lent. Och jag tänkte faktiskt ta 2 frågor. I en smäll för att de är ganska... alltså de hänger ihop med varandra. Och det är taggad för plugget och kanske inte en fråga. Berätta gärna mer om utbildningen. Låter spännande. Om jag är taggad? Alltså... jag vet inte. Alltså jag måste ändå säga att jag är inte taggad. Faktiskt inte. Inte överhuvudtaget. Jag är faktiskt inte det. Alltså jag vet inte. Just nu ser jag bara liksom jobbiga... just lite konstigt. Jobbiga... saker med att plugga. Typ jobbigt att behöva anstränga sig.
jobbigt att behöva typ så här tänka, jobbigt att behöva lägga ner jättemycket tid på någonting. Nu vet jag inte alls hur det kommer att vara och typ hur svårt det kommer att vara. Det är ju svårt att säga innan. Och sen så försöker jag liksom intala mig själv att eftersom det här faktiskt är någonting som jag är intresserad av och tycker är kul att göra. Och som jag faktiskt har hållit på med i väldigt många år. Så kommer jag inte tycka att det är svårt och jobbigt och krävande för att jag tycker det är kul. Men alltså jag vet inte, eftersom jag inte alls vet hur liksom tempot kommer att vara och hur mycket man förväntas göra. För att jag fick verkligen en sån här riktig smäll senast när jag började plugga. Alltså det var så mycket. Det var ju liksom först typ 8 timmar i skolan. Och sen när jag kom hem så var jag liksom tvungen att sitta och renskriva allting jag hade antecknat och sånt. Och det tog typ 2 timmar. Och sen då efter det så var det typ så här 20 sidor material som skulle läsas till dagen efter. Och anteckningar på det och kunna fatta det. Alltså det var liksom alldeles för mycket. Och jag klarade inte av det liksom. Och sen så vet jag ju heller inte hur det kommer att se ut med om det kommer att vara på distans. Eller om man behöver vara i skolan flera dagar i veckan. Eller hur det kommer att se ut. Och då måste jag säga att jag inte alls taggad. Om det är så att man behöver vara där ofta. För att jag har ju räknat på det. Och jag kommer att behöva pendla 4 timmar om dagen ungefär. För att ta mig till och från skolan. Och det är inte jätteroligt. Men jag kommer ju försöka göra det bästa av tiden när jag sitter på tåget och sånt här. Men för det första så är det ju inte ens säkert att det kommer att finnas några sittplatser. Och jag kan liksom inte stå upp och försöka typ plugga. Det funkar liksom inte. Och då är det så många timmar som liksom kastas bort. Det var liksom en sån här stor anledning till att jag typ inte ville plugga just för pendlingen. Och sen, nej, jag tänker inte flytta. Jag vill absolut inte bo i Malmö. Det är absolut inte en stad jag kan tänka mig att bo i. Och sen så vill jag absolut inte flytta härifrån. Jag kapar hellre av ett ben än att flytta härifrån faktiskt. Just nu så känns det mest som så här en negativ, liksom en negativ känsla kring det här med att plugga faktiskt. Men vi får se hur det blir. Men förhoppningsvis ändrar det sig. Jag hoppas verkligen det. Annars är det ju väldigt sorgligt. Berätta gärna mer om utbildningen. Alltså helt ärligt, jag vet inte så mycket. Jag sökte ju det här väldigt spontant. Jag sökte till och med efter tiden hade gått ut för att söka. Så jag sökte ju reservplats. Välkommen till mitt impulsiva liv. Och nu så kommer jag bara så här läsa lite från hemsidan. För att jag, som sagt, jag är inte så här jätte insatt. Men det står i alla fall att en bred yrkeshögskoleutbildning så lär dig hur du effektivt kommunicerar mot olika målgrupper på webben och i sociala medier. Vad står här? Skriva webbtexter, genomföra målgruppsanalys, publicera på webben, ansvar för att driva en företagsblogg, enklare fotografering, filmredigering, bildbehandling, arbeta i team, anpassa innehåll efter plattform, försäljningsprocess, alltså massa olika saker. Och det är ju mycket praktik på utbildningen. Kolla, så gott. Finns det något godare nachotallrik? Nej, typ inte. Nej. Nej. Jag är jättetrött. Mm. Jag kan bli klar. Lite. Mm. Men du kan sova lite i alla fall. Jag har mer än igår. Nu ska jag faktiskt sätta mig och göra färdigt mina klistermärken som jag höll på min vlogg för inte så länge sedan. Och så ska jag försöka och se om jag kan skriva ut dem. Så då? Jag tror inte jag har så mycket bläck i min skrivare så jag vet inte om jag kan skriva ut det. Jag har ändrat lite färger på klistermärkena här i dokumentet senast. Men det var bara för att jag ville matcha de här färgerna med framsidan på min almanacka. Det här är min skrivare, en Canon-skrivare. Den här är asbra. Jag älskar denna. Sen pappret som jag använder för att skriva ut är inte det här pappret. Detta pappret är det. Det är egentligen en sån här man gör
etiketter. Så är det då A4 etikett, så det är ett helt sånt, men det enda är ju att man får sitta och klippa ut allting själv. Men ja, det funkar bra. Men det är det jag använder för att skriva ut klistermärken. Okej, den skrev ut på fel håll och sen har jag inget bläck kvar. Så det funkar inte så bra. Det blir inga klistermärken gjorda idag. Som ni såg, inget bläck. Men jag har beställt patroner nu. Så vi får se när de kommer. Så när de kommer så kan jag skriva ut. En jätterolig liten semesteridé. Vi har ju liksom inte så här gjort någonting jättespeciellt nu under sommaren. Fick en så bra idé. Alltså jag tänkte att vi ska åka typ på en liten minisemester. Så jag tänkte, om det blir fint väder nästa vecka eller nästa vecka igen, så ska vi ta med katterna och så ska vi åka hem till mina föräldrar. Det har jag inte frågat. Om vi får lov att komma, men det tror jag säkert. Och så lånar vi mitt gamla sovrum. Och så åker vi dit där tidigt på morgonen. Typ chillar vid poolen och sånt den dagen. Och äter någon god lunch eller någonting. Och så sover vi över där. Och sen dagen efter så tänker jag att vi ska åka till Skanör och Falsterbo. För alltså där är så himla fint. Och sen kanske att vi åker någon annanstans också. Ut mot Beddingehållet och sånt. För det är också fina stränder. Typ äter glass någonstans. Och ja, lite så här. Så att vi typ får en så här lite minisemester. Det hade varit så kul. Att jag inte har tänkt på det innan. Så jag håller på att försöka planera till det lite. Vad jag vill att vi ska göra. Och var vi ska åka. Och lite så. Och det är perfekt så vi kan ha med katterna också. Så får de bara vara hemma hos mina föräldrar. För de har ju kattmat och kattlådor. För att de har egna katter. Och så kan Selma få lov att träffa sin största kärlek, Ulle. Alltså den mysigaste platsen i hela lägenheten här på balkongen. Jag längtar så himla mycket tills här liksom är helt fixat. Och man bara kan sitta här och njuta. Jag bytte min tröja innan för att jag ville ta en fin visningsbild och då passade inte den gröna tröjan in. Och gärna. Det här var faktiskt var allt för denna vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera innan du stänger av videon. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!